något typ av råd, för det är väl snarare, för det får man ju ta som hur man vill såklart, det är liksom att fokusera supermycket på sälj. Alltså, så här, det, och det är inte bara så att bara för att man är girig eller bara för att det är finansieringsfråga, utan det är ju så här, om någon har betalt för det som du gör, då vill de ju ha det. Ger du bort det, eller så här, chansar på något annat sätt, då har du ingen, du kan liksom inte svara på frågan, vill de ha det? Men om någon faktiskt betalar pengar för det du gör, då vet du att du är på rätt väg. Så det är, nästan den bästa affärsutvecklingsmetoden också. För liksom, om någon pröjsar så är det bra. Hallå och välkomna till Loungepodden. Den här gången har vi en gäst med oss som heter Andreas Broryd. Det stämmer. Och han är en medgrundare till ett företag som heter Workaround och Stayaround. Du får berätta lite mer sen. Ja, det stämmer också. Det stämmer också. Mm. Finns det någonting mer? Är det fler arounds? Det är inga mer arounds faktiskt. Nej, okay. Nej, det är det inte. Jag har tänkt på en massa arounds. Det ser ut som att du har planerat fler till sleep around, men ingen är lanserat än. Okej, okay, ja, sleep around. All right. Nej, jag skojar. Men vi har varsin kaffe här och ska börja prata alldeles strax. Men ni har väl inte missat att följa oss på Instagram, Facebook och LinkedIn där vi heter Sales Lounge, hoppas jag. Mitt namn är Timas och vi kör. Välkommen Andreas. Tack så jättemycket, det ska bli kul. Vi har ju inte lärt känna varandra jättemycket sen tidigare. Vi har träffats en gång. Jajamensan. Snabbis. En snabbis i fredags ska jag till och med. Exakt, ja. På ett AV. En AV. AV. Vår sommarfest. Yes. Var du kvar och såg bandet eller? Nej, jag kom dit och hälsade på dig och hälsade lite grann på dina kollegor. Och sen så var jag tvungen att sticka iväg. Ja, vad var det för band som spelade? Alltså, det var mexikansk rockmusik tror jag. Okej. Det var väldigt speciellt. Det var mycket gitarr, det var blåsinstrument, en stor kontrabas. Och det var som ett fullskaligt band som spelade. Det var bra stämning. Mexikansk rock. Vart hittar man ett sånt band överhuvudtaget? Alltså man anställer roliga människor. Då kommer de komma med roliga saker. Så en av våra anställda är medlem i bandet. För det är en grej, ni verkar ju ha jäkligt kul på Workaround. Jag hoppas det. Jag har ganska kul oftast. Men det är ju en kombination såklart. Att vara företagare och entreprenör är ju som en stor del ganska mycket ångest och glädjen kommer då och då. Men så här, i stort sett tycker jag att försök ha roligt också. Det måste man ha, annars är det inte värt det. Och dina kollegor känner jag lite bättre. Jag har träffat Rickard som är din medgrundare till Workaround. Vi ska gå in på vad det är för någonting alldeles strax. Så det är inget att oroa sig för. Men honom har jag träffat några gånger. Han är fantastisk. Han är ju vi intervjuat för en artikel på Sales Lounge tidigare. Jajamensan. Och sen så var det så att jag hittade kontoret där vi sitter på. Just det. Genom Workaround. Så att, tjänsten funkar i alla fall lite grann. Det gillar man ju att höra. Tjänsten funkar. Jag tycker den är faktiskt, det är eftersom att jag använt den och bjudit in dig här, så finns det en anledning till varför jag bara säger. Det är inte för att ranta på. Nej, det är inte för att skälla ut. Det hade dock varit jäkligt långsint och lite annorlunda. Så. Nej, den är jäkligt bra. Och letar ni efter kontor så gå in på workaround.se, det säger jag redan nu. Men vad säger som att du berättar lite grann om dig själv? Till att börja med, var kommer du ifrån? Var kommer du ifrån? Jag är ju stockholmare från början. Vuxen i Hässelby utanför stan. Gick i gymnasiet i Tensta. Och sen så liksom, när vuxenlivet klappade på så flyttade jag in till stan. Jag gick på högskolan i Stockholm. Det kommer inte bli en jättespännande geografisk resa i världen här. Och pluggade till civilekonom. Skaffade mina första jobb. Jag var helt övertygad om att jag skulle bli reklamare en gång i tiden. Jag skulle nog också flytta till London. Det slutade med att jag var finansanalytiker på Möster Samuelsgatan i Stockholm. Gick lite grann vidare till management consulting som jag hade jobbat med jättelänge. Under den här perioden träffade jag min fru och skaffade lite barn. Och sen framåt 2006-2007 så träffade jag min andra fru. Jag skaffade mitt inte tredje samtidigt, barn. Inte samtidigt. Efter några år på management consulting så var jag. Nu är jag färdig med det här, inte med min andra fru, utan med livet som managementkonsult. Det måste vara någonting annat. Jag hade gjort några avstickare som entreprenör. Dels startat ett bilföretag, eller så ett litet fordonsföretag, vilket är jättesvårt. Jag kan rekommendera alla som får en idé om att starta ett fordonsföretag. Det är faktiskt jättesvårt att göra det. Marknaden är stor, men det är också ganska många konkurrenter där ute. Sen så hade jag ett företag som var konsultföretag som byggde på mina egna liksom, timmar. Så när du var framme 2014-15, jag hade träffat Rickard, min medgrundare. Han hade någon idé om att man skulle liksom kunna bygga någon slags Airbnb fast för kontor. Och då faktiskt typ kunna hyra ut vardagsrummet när du jobbar som
ett kontor till något annat företag. Någonstans liksom där borta i tanken var vi. Och jag vet inte om du säger hur mycket desperat jag var för att sluta mitt jobb i alla fall. Så jag tyckte det var en svinbra idé. Sa upp mig typ veckan efter och så började vi knacka på den här tjänsten vi har idag. Så att så här, jag var verkligen redo. Jag skulle gå vidare, det skulle vara en tjänst, den skulle vara internetbaserad. Som inte byggde upp mina timmar. Så här. Och det här var till, det Rickard kom med då. Det är tillräckligt bra, nu kör vi. Så var det faktiskt. Men var det verkligen, det här är tillräckligt bra? Ja, men alltså, jag skulle också säga så här, jag hade någon idé. Alltså jag pusslade ju på min värld som jag hade. Och det visste ju Rickard också om. Om man har varit runt och tittat och hälsat på större företag så vet man att ganska ofta är tomt många ställen. Alltså man hyr långa kontrakt och så, ja, man har lite omorganiseringar. Och i Sverige de senaste 20 åren så har ju nästan alla stora företag reducerat personal. Så att så här, överallt står det liksom halvtomma huskroppar. Som bara så tomma. Så det fanns någonting där förutom de här vardagsrummen som vi skulle hyra ut. Det finns ju någonting helt otroligt dåligt i kontorsmarknaden. Långa stela kontrakt, folk kommer inte ut, man utnyttjar liksom inte kåkarna på rätt sätt. Så här, vi visste väl inte då riktigt varför det var så, men, ja, men så här, det här måste man kunna effektivisera. Och i synnerhet när det finns liksom små och lättrörliga företag utan som man, de har två veper och ett par laptops. Men blev du, tröttnade du liksom på arbetslivet som anställd eller var det konsultandet som inte var så kul? Eller var det att du bara är en entreprenör, känner du, i grunden? Ja, men det är nog, jag tror att jag skulle säga att det är alla tre. Alltså, att vara entreprenör för mig, det betyder väl liksom egentligen vad som helst för vem som helst. Men det handlar om risktagande, det handlar om att göra saker snarare än att tänka på saker. Jag är nog ganska bra på liksom, givet vissa förutsättningar bara göra någonting av det och så ta lite risk för att lyckas få det gjort. Så på något sätt så är jag en entreprenör, men sen så är jag också och, så här, och det kanske kommer med paketet, jag är inte asbra medarbetare eller att vara chef över. Okay. Nej, men så här, generellt är ganska omtyckt av mina chefer, men jag tror att det är svårt att vara chef för mig. Jag gör inte riktigt, jag gör som jag själv vill mer än vad de vill och förhoppningsvis blir det ofta ganska bra, så de blir ganska bra chefer kanske, men jag tycker nog inte att det är askul heller att ha en chef. Och ni kom på första idén kom 2014 här för mig, va? Ja, men exakt, det var väl någon gång så precis hösten 2014 som sen vi började så här traggla med det. Och då hade vi väl alla kvar våra jobb och satt på tisdag kvällar, tror jag det var. Träffades typ i någons lägenhet klockan 7 och körde till 10 eller något sånt där. Och då var det så här, någon programmerade, någon satt och skrev liksom någon slags copy. Jag satt och med Excel-arket och räknade hur mycket pengar man skulle kunna tjäna på det här. Alltså så här, ja, men klassiskt så här, affärsplanarbete och utveckling av någon slags prototyp. Kul. Ja, det var en rolig tid. Alltså, det var ganska jobbigt och tufft att resa iväg på kvällarna och göra det. Men också roligt på något sätt efterhand. Hur många var ni så här? Ja, men vi var ju 5 som grundade företaget från början. Rebecca, Karl och Alex var med också. Vad hände med dem? Ja, men det hände väl det som händer i livet. Så här. Man startar någonting ihop och sen så är det någon som säger jag måste göra det här just nu. Så hanterar man det företaget, så var någon annan som måste göra det där. Så går man vidare. Och det ska ju mycket till att man ska orka och tycka att det är kul under så pass lång tid som det tar. Alltså, även fast det gått så här rimligt fort för workaround och lyckas så är det så här. Det var ju några år som vi inte tog ut löner och liksom det var jobbigt och tufft. Och då måste man också verkligen vilja det. Absolut. Men 5 pers är också ganska många att starta ett företag på, eller? Ja, men jag tror att även fast jag då hade gjort det förut och var liksom kanske något mer cynisk, så är man ganska naiv när man startar ett företag. Så man har en idé att allting kommer bli så härligt och liksom, nu kör vi och allt blir bra. Man är i smekmånad. Ja, men man är inne i en smekmånad så här, och alla lär känna varandra, folk är så duktiga, kan så här, ge input på och så bidra på sitt sätt. Men sen så, efter ett tag så märker man så här, vem är det som lägger ner tiden och så då blir det ju mindre och mindre. Alltså, svårare och svårare att hålla ihop det där gänget som alla ska bidra med lika mycket. All right, så ni hade lite grinding i köket i början, vilket är lite ironiskt när ni startade ett kontorsförmedlartjänst. Ja, kan man tycka. Kan du berätta vad workaround är och stayaround är i korta drag, så ja, kan vi liksom ta resan. Det är väl en bra idé. Nu är ju det då kanske inte ens så att den tjänsten vi byggde är samma sak, men jag berättar lite om vad workaround är. Workaround, och det har väl alltid varit samma sak, det är en förmedlingstjänst, en marknadsplats, och man kan jämföra den med Hemnet eller med Airbnb. Alltså här är det någon som har någon typ av kontorsyta som den skulle vilja hyra ut. Det kan vara ett kontorsplats på ett vanligt kontor, alltså bara ett skrivbord. Det kan vara ett litet rum som man hyr ut. Det kan vara en hel lokal och det kan också vara ett helt hus. Om man nu skulle vilja hyra ut det här platsen eller skrivbordet eller rummet eller lokalen, så lägger man helt enkelt bara upp en annons hos. Vi hjälper till att göra den fin och att det fotas fint och den presenteras väldigt fint. Det är viktigt för oss. Liksom där är vi nära Hemnet eller Airbnb skulle jag säga. Det ska också vara väldigt tydligt vad man köper i form av
kontraktstider och priser och alltså det ska vara en enkel köpprocess. Det är det jag gick igång på, för när jag letade efter kontor så finns det några sådana typer. Vi har ju några konkurrenter. Det finns några sådana typer av tjänster, men när man går in där så står det men maila oss för offert. Jag orkar inte det. Jag vill bara veta vad är priset per kvadratmeter eller vad är priset för kontoret? Det gammeldagsa var ju att man hyr ett kontor i 3-5 år. Och då liksom är pris, då lockar man in folk att börja prata med en och så lockar man dit en så man nästan liksom indragen så djupt som man inte kommer ur. Men då berättar man inte om priset för det kommer avstrycka folk. Så för oss var det viktigt, så när vi gjorde hela vår produkt, då skulle det vara så man ska, hur tänker en småföretagare? Ja, man tänker pris x moms. Det är egentligen Workaround. Vi har den där marknadsplatsen, man kan lägga upp annonser, vi får in supermycket trafik på vår hemsida workaround.se. De letar runt och hittar ett fint kontor. Och när de hittar det de gillar så tar de kontakt med den kontorsinnehavaren. Men samtidigt som det här sker så är vi väldigt aktiva att ta kontakt med den som söker kontor. Följa upp, så här, fick du kontakt med den du sökte? Vad det du sökte faktiskt det du ville ha? Har du tänkt på att det finns det här och här? Alltså gör den verkligen en ganska så här, proaktiv och härlig tjänst där man ska få hjälp som företagare. Man vet att det är lite trassligt och man gör det inte så ofta. Och, så här. Så att man ska, så, vårt viktigaste är att vi ska skicka alla våra hyresgäster till perfekta kontor. Det är det som är vårt liksom, jobb. Så det var det ena då, stay around. Det är det sista jag sa. Alltså, om man vill hyra ut ett helt hus, då är man oftast fastighetsägare och man har ingen som helst lust att sitta och ta bilder på alla rum. Nu ska jag bara göra det extra tydligt. Workaround, det är när ni förmedlar, när det är som annonser som företagen själva lägger upp. Exakt. Och nu stay around är då när around. Det finns det är, tomma företagsytor. Precis, nu är det ett helt hus som är tomt. Då hyr stay around det huset. Sen så just stay around jobbet att shoppa upp det till små kontor. Det är också för att kitta kontoret med kaffemaskiner och printer och wifi och lås och allt vad det behövs i ett hus. Och de kontoren blir sedan innehåll på Workaround. Så att stay around helt enkelt förser Workaround med ganska mycket kontor. Då började ni som sagt i köket och sen så började ni knacka kod. Det var det första ni just gjorde. Det. Ja, men jag tror alla hade väl liksom läst Lean Startup och så här, hört hur det var, hur man byggde en modern tjänst. Det är liksom att man snabbt kastar ihop en prototyp ut för att testa marknaden. Så här i efterhand kan man ju säga att på många sätt hade vi ingen aning vad vi vill få. Men vår ansats var ändå högst rimlig. Att vi försökte bygga någonting väldigt fort som man skulle kunna testa. På det sättet funkade ju prototypen superbra. Alltså, vi fick några som testade, men det funkade också som en jättebra anslagstavla för vad vi höll på med. Så att vi fick press på det. Vår första investering byggde ju helt på att vi hade en prototyp. Men sen när jag pratade med Rickard så sa han att, och det var du inne på här också, man känner sig så jävla dum ibland. Planerar och planerar och planerar och sen så bara verkligheten blir helt annorlunda jämfört med idén man hade från början. Ja, verkligen. Ja, men det var någonting som var helt nytt för både mig och Rickard. Alltså digital tjänstutveckling. Alltså, båda vi hade varit konsulter och sålt tjänster. Säljer man en tjänst som man betalar för så vet man att det är liksom kanske 60% av den tjänsten de köpte är det man levererar. Resten är en massa annat som man kommer på under vägen. Så här, som konsult då. Så här, men skulle du inte kunna göra det här? Jo, men nu lägger man till det så fixar du det. Så funkar ju en digital tjänst. Så här, då ska du boka någonting på internet så kan du inte så här, det inte funka. Och sen så ringer du någon och bara så här, räddar upp tjänsten 40%. Det går inte. Utan man måste bygga liksom, det man bygger måste vara perfekt. För annars så hoppar folk av eller så funkar det inte. Det går liksom inte att bygga en halvdan digital tjänst. Och det där tror jag liksom vi inte har en aning om. För vi hittade på features. Så här, vi tänkte ut hur processen skulle vara så bara knackade vi på och byggde den här processen. Och det visade sig att den liksom stämde inte. Det var inte så man köpte tjänsten. Eller så här, det var inte så det funkade. Och då blir det ju ett jättejobb. Då måste man bygga om allt. Det går liksom inte, det är inte förlåtande. Som en hur länge gjorde ni det innan man märkte fan vi springer åt fel håll? Ja, men jag tror att det var efter vi fick finansieringen. Och vi satt en hel... Och det här är verkligen ett stort tack till Alex och Carl då, framförallt som var de som var med och programmerade tjänsten. Vi hade hittat på att så här, man bokade möten via oss. Man kunde gå in och välja så här, tid och dag och plats. Och så kom vi fram till att men det duger inte. Utan varje möte vill man ha kaffe och man vill ha lite så här, mackor och så. Så att vi utvecklade liksom ett stort paket där man kunde boka läsk och mackor och glutenfritt. Jag tror att de måste ha slitit sitt hår, men de byggde en fantastisk, över en jul så byggde de hela det här systemet. Men under den här tiden när vi satt och byggde det här så började det liksom så här gnaga i både mig och Rickard, kanske framförallt mig. Så här, det här kan vi inte fortsätta med. Vad är slutet på det här? Liksom, någon ska boka ett mötesrum för några 100 spänn och vi ska liksom ha kaffesorts innehåll. Jag tror inte det här, värdet skapas inte liksom här. Nej. Det är liksom inte det här som det kommer vara lösningen på framtidens kontorsproblem. Så någonstans där var det i alla fall väldigt tydligt för mig att så här,
i framtiden kommer det finnas en tjänst som är ungefär så här, men vi kan inte bygga den här och nu. För det är alldeles för mycket utveckling på alldeles för liten marknad med alldeles för lite kunskap hur det går till. Alltså här, det måste finnas ett lättare sätt att tjäna pengar på kontor. Och sen ställde ni om och blev mer analoga efter det, eller? Jo, men det kan man väl säga. Alltså, vi började väl få förfrågningar, eller skaffat ett litet nätverk av småföretagare som började egentligen fråga oss att man använt tjänsten ett par gånger. Så här, vi är två personer, eller en person, jag behöver ett kontorsplats någonstans. Var skulle jag sitta? Det var en rent analog fråga. Det var en typisk fråga som någon kunde mejla in till oss eller typ ringa oss och fråga. Då började vi väl till att börja med, okej då, så här, var vill du sitta? Så här, vad kan du tänka dig att ha för budget? Och då så sa de, ja men några tusenlappar och på Kungsholmen. Ja, och då kollade vi vilka som vi hade i vårt system som hade den tjänsten också. Inte liksom vår tjänst, för den gick inte att köpa där, utan som också sålde vanliga kontorer. Och så mejlade vi ihop de två. Alltså den som kunde hyra ut här. Och så gjorde de affär, så tog vi betalt av den som hyrde ut. Och de var svinglada. Så här, fan vad schysst att ni skickat lead, självklart skulle ni ha betalt. Och då ringde det någon klocka liksom i både med Ritt och Rickard. Så bara, aha! Så det var ganska precis så det började. Alltså även fast vi hade en känsla, det var inte en slump på det sättet att vi bara sprang på det, utan men vi hade ju en känsla om att det är någonstans ditåt vi ska. Och sen helt plötsligt hade vi lärt oss hur man gjorde det. Alltså, och att det här, det är någon att vara så här, det som man kallar så här, disruptiv, i ett jävla jobb. För att du måste utbilda alla, både kunder och så här, alltså alla måste utbilda sig av det här nya sättet. Istället, det som vi lyckades med då, och det var, vi försökte vara disruptiva på det, det är ju så att hitta hur funkar den normala affärsmodellen i den här branschen. Och så gör man det bara lite bättre. Och så steget efter det tror jag nog var vad man kan säga så här, riktig prototyputveckling och så här, på något sätt riktigt. För då använde vi faktiskt Google Forms som vi la upp på vår sida. Och då var det tre frågor. Så här, hur många är du? Var vill du sitta? Var du redo att pröjsa? Sen trycker du på Submit. Den kommer liksom som en datafil, som en rad i Excel till oss. Och den raden skickar du sedan vidare till fyra stycken andra kontorsställ. Och för att liksom så här, så då var det semi-digitalt, eller vad man säger. Men alltså, vår första tjänst var ett Google Forms. Gratis också. Och den var helt gratis. Då hade vi konstaterat, okej, vi är någonting på spåren. Vi hade ju fortfarande inte som en normal hemsida. Man fanns inga bilder, man kunde inte så här browsa runt bland våra objekt. Utan man kunde bara ställa frågor om så här, var vi vill sitta. Okej, nästa steg måste ju vara att det var mer som Blocket eller Hemnet. Eller så, att man kan se någonting. Då köpte vi faktiskt ett tema i WordPress från en mäklarbyrå, en hemhusmäklarbyrå i Kalifornien eller var Miami. För 4000 spänn, 400 dollar. Okay. Det temat programmerade vi bara om så att våra färger, vi lade vår logga istället. Jag tror inte det heter formatera eller programmera om när det är en WordPress när man ändrar färger. Ändra inställningar, det var det ni gjorde. Vi ändrade alltså inställningar och laddade upp vår logga. Men det var nog det vi gjorde faktiskt. Alltså, ärligt. Och sen så, och då, så man kunde kanske inte fortfarande göra egna annonser, men däremot så kunde vi få folk skickade in, så vi kunde ändå göra annonser. Så det var vår första riktiga sajt. Så det var vår 2.0-version efter Google Forms. Och det var faktiskt inte förrän nu ett halvår sedan. Det gick inte längre att liksom hålla på i det. Så då var vi tvungna, då gick vi över ett eget WordPress. Och det var i november tror jag, förra året. Och det är först nu vi håller på att gå över till ett riktigt ett egen sajt som vi faktiskt programmerat helt själv. Det jag tar med mig därifrån är alltså att du vet, utifrån så ser allting så professionellt ut, ser så snyggt ut och ni är ju entreprenörer, ni växer och ni får in investerare och sådär. Men så sitter ni där med Google Forms och ett WordPress-tema som kostar 4 lax. Liksom. Ja. Och nu då, nu är det 3 år senare och värderade till 53 miljoner såg jag. 53 miljoner. Mm. Coolt. På bara 3 år. Ja, men det är vi nöjda med får jag väl säga. Hur många procent äger ni fortfarande, du och Rickard? Jag och Rickard äger tillräckligt många för vi inte behöver oroa oss så mycket om vem som bestämmer i företaget. Okay. Än så länge. Kul, hur känns det nu då? Så 3 år senare, känns det som att det är någonting du skulle vilja göra resten av livet? Eller är det någonting som du känner att när vi utvecklar det här klart, då är vi klara? Det kommer inte du kunna svara på. Jag tycker det är skitsvårt att svara på. Och man kan säga att vi pratar om det ganska ofta, jag och Rickard. För ena dagen så känns det som att man typ är klar. Alltså så här, jag orkar inte längre. Men, så här, men för vissa dagar, för det är ändå, det kan vara motigt. Men så vissa dagar så här, shit, alltså, vi har ju bara börjat. Vi har bara skrapat på det. Så vi har ju snart, det finns liksom, ju bara snart, i Sverige. Men så här, snart har vi ju nått att vi så här, nästan har ett system som är närheten av det vi drömde om från början. Ska man börja sluta då? Alltså, man känner att vi verkligen är i starten. Och som du säger, vi finns i hela Sverige. Men vi är ju Stockholmsbaserat företag. Helt och hållet kan man säga. Men liksom, vår
hur man hyr kontor och hur utvecklingen ser ut ser ju likadant ut i hela världen. Och det är de ställena, de tjänster vi tittar på som är konkurrenter, det finns jättemånga bra konkurrenter där ute, men de är inte magiska, de är liksom inte ljusår för oss, utan vi har en supertight bra tjänst som är liksom, där vi har lite en kombination mellan teknisk utveckling eller så här, teknisk funktionalitet kan man säga, och så här, manuellt arbete, så här, sälj i kombination med teknik som är ganska unik, som jag tror att vi skulle komma långt med. Och ni jobbar ju med kontor och kontorshotell och sitter med ganska många entreprenörer. Så det är många kontorskollegor ni har. Vi har väldigt många kontorskollegor. Jag skulle tro att vi har typ 300 hyresgäster ungefär i Stockholm som är våra, där vi sitter på Stay Roundhus. Det är massa små företag helt enkelt. Hur bra är du som kontorskollega? Så, jag är in... Lägger du in disken i diskmaskinen? Ja, men ibland gör jag fan inte det alltså. Och jag kan nog vara en ganska irriterande kontorskollega. Dels går jag och pratar telefon jämt. Mitt jobb är i princip att prata telefon. Jag går och sjunger och visslar ganska mycket. Vilket så här, folk blir lite glada för, säger de. Men jag vet inte heller. Alltså så här, det är också lite så här... Ja, och, men du är halvdan. Jag har några frågor till dig. Jag kör några snabba frågor. Ja, några scenarion. Så får du svara på hur du skulle agera här. Tänk dig så här, du kommer tillbaka... Efter semestern hamnade hissen med en avlägsen liksom, kontorskollega. Det kanske är någon som precis har börjat hyra där som inte du känner så jättebra. Det blir tyst. Mm. Du måste öppna upp med någonting. Mm. Vad säger du? Alltså jag skulle nog säga något så här lite drypande om så här, har du hört att, liksom, att så här hissar inte så sällan ramlar ner eller någonting. Eller liksom, jag skulle, någonting sådär som skulle vara... Är liksom... du ganska mörk av dig i din humor? Ja, jag vet inte om jag är så mörk. Ja, men kanske lite. Men jag tror att jag skulle nog alltså mer alltså försöka skoja, alltså få igång ett samtal med någonting lite dräpande så här, som det är svårt att värja sig mot. Alltså, skulle jag nog säga. Nästa fråga då. Vi kommer faktiskt in på disken här nu då. Ja, härligt. En person ställer alltid sin disk på bänken istället för i diskmaskinen. Det har hänt 3 veckor i rad nu. Till slut så tröttnar du. Mm. Vad gör du då? Det finns några alternativ. Nummer 1, du säger åt på skarpen. Mm. Nummer 2, du säger något passiv-aggressivt. Nummer 3, sätter upp en lapp på diskmaskinen när personen inte ser, där det står: din mamma jobbar inte här. Ladda diskmaskinen. Och nummer 4, klaga på personen bakom dens rygg och vägra bjuda den på fredags avet. Fan, det är svårt, men jag förstår att det ska bli tillspetsat. Jag tror att det skulle vara så att jag skulle nog säga till när jag såg någon göra det. Så. På skarpen? Ja, men så här, kom igen. Tror du inte alla säger det, men alla gör det? Ja, men exakt. Men vad är det, så här, ofta är det så att det står på diskbänken och man typ anar att de som står där runt omkring har ställt det där. Man går liksom inte runt då och säger bara, hörni, så här. Utan det slutar väl med lite grann så här, att man, det sitter lappar uppe på vår kontor av en anledning. Ja. Det är väl liksom antagligen det som har hänt. Och det där är en bidragande orsak till... Ja, har det sånt eller? Ja, såklart. Ja. Så. Din mamma jobbar inte här grejen? Ja, men så här, det är snarare så här, biosport. Det ska lite roligt, trevligt, klatschigt. Men det är ju någonting med så här, det gemensamt kollektiv som funkar ganska dåligt. Alltså generellt på kontor. Det finns ju någonting med kollektiva kontor att man ändå inte kan gå på en person för att det är ett kollektiv där. Ja, så kan man inte liksom säga till en person. Nej, men det är svårt att veta vem det är. Ja, men verkligen. Så här, och det är fan svårt. Vi har lyckats ganska bra på några sätt, men på några sätt så tycker jag det är svårt. Alltså. Man vill inte vara den tråkiga hyresvärden heller. Nej, men man vill vara långt ifrån det. Alltså, hur många företagare ni sitter med? Låt säga då Tegelbacken. Så är det väl typ 70 företag eller så. 70 företag. Vilket av de företagen är sämst? Alltså det kan jag vill ha organisationsnummer här också. Ja, jag förstår det. Förvånansvärt få, men några riktigt bra exempel på det där. Alltså, hur kunde vi ens släppa in dem innanför dörrarna? Ja, men vi hade liksom ett kontor, men det var liksom inte egentligen allmänna utrymmen. Men vi misstänkte så här att vi såg dem väldigt sällan. Och så vi hade förnimmelse av så att det luktade rök. Och så liksom så här kastade vi, på något sätt så slutade de betala hyra. Ja, de kastade ut dem. Så öppnade vi dörren inte dem. Och då var det som en svinstig. Alltså så här, det hade liksom rökt och druckit öl och hällts ut. Alltså var som, i kontors? Och, ja, och man kunde liksom inte, vi kunde liksom inte fatta. Man kunde förstå så här att man hade tjuvrökt. För det hade vi känt lite grann. Hur är det möjligt? Nej, hur är det möjligt? Och det är ändå bara, men det, så här, det har hänt en gång av då 300 företag eller vad som har cirklat igenom Tegelbacken. Så det är väldigt få. Men vi har en till fråga här. Ja, kör. Och du kommer till jobbet. På ena sidan kontoret så hör du att det spelas riktigt hög hiphop R&B musik från 90-talet. Den andra sidan, då spelas det sjukt snabb så här tysk, du är trans-techno. Och det är så här. Och det är, vet du, våningen under så är det knäpptyst. För ni har ju 2 våningar där ni sitter. Vart sätter du och jobbar?
Alltså, hade du sett bara techno så hade jag nog gått in där. Men trance, jag undrar vem lyssnar på trance? Alltså? Tysk djup trance. Trans-techno. Jag vet inte om det är, man kanske inte kan säga att det är samma sak. Nej. Mix of Scooter och någonting annat. Ja, men då skulle jag gå in i det där hiphop-rummet. Ja, det skulle jag nog göra. Ja, det är lätt right. Alltså. Hade du sagt liksom någon slags... Det är någonting vackert att jobba till. Kanske inte techno, men typ till house och minimal. För med den rytmen som är. Men lite lounge-musik? Ja, nej, det ska vara ganska tung alltså. Ah, okay. Men det ska liksom lite monotont här. Då kan man få iväg sjukt många mejl alltså. Sista frågan då. Det är lunch. Det finns två matbord. Och runt ena bordet så sitter dina bästa polare. De håller på att snacka om den semesterresan. Den här gången då du känner bara, ska vi inte bara lägga ner workaround? Jag orkar inte mer. Den gången så håller ni på att boka in semesterresan. Ni ska bila runt i västkusten i USA. Det är några dagar kvar och du får vara med och påverka. Det andra bordet, där sitter jäkligt tråkiga människor. Dels de här som rökte ner i ert kontor. Och sen så är det en ny kollega som sitter där som du tycker om. Mm. Som är väldigt, väldigt ny. Och ingen tar hand om den personen. Vart sitter du någonstans? Ja, fan, vilken taskig fråga. Alltså kan man säga liksom att man skulle ju ändå vilja vara människan som sätter sig ner med sin nya kollega? Alltså, det är nästan så att du måste officiellt svara så. Men jag vet att det inte är nödvändigtvis jag menar, det är ju så måste man ju svara. För det är sån människa man vill vara. Exakt. Sen liksom, vad som man vill att andra ska tro att man är. Ja, men exakt. Men det har väl hänt många gånger i livet att man har liksom valt den enkla vägen och sätta sig ner med dina polare. Man når liksom inte upp till sina egna... Ja, så du menar att du sätter dig med polarna? Jag säger att jag har ambition att sätta mig med min nya kollega. Jag skulle försöka sätta mig med min nya kollega. Ja, det är bra. Men av den här tiden då som ni har kört igång och... ja, nu är det 3 år, ni är värderade över 50 miljoner, vilket är jäkligt coolt på 3 år. Och vad är det misstaget som du inte skulle göra om? Någonting som liksom alla entreprenörer skulle kunna ta med sig? Ja, fan, svårt. Bra fråga. Men en av de första sakerna man ska verkligen tänka på, det är huruvida man vill finansiera bolaget egentligen. Och att man ska ta det lugnt med den frågan tills man liksom har kommit på vad det är för affär man vill driva. Vi hade någon idé, så då är vi ändå så... Alltså att vi hade en idé, vi skulle bygga en affär. Den byggde på många små transaktioner. Det innebär liksom att det kommer ta lång tid till så att det blir lönsamt positivt. Så att vi, okay, så allt så gick vi ut och skulle ha tagit in pengar externt. Och så gjorde vi det. Och så använde vi liksom vår tid då till att hitta på vår riktiga produkt. Det har varit en jättebra finansiering och vi är supernöjda med våra finansiärer. Men så på något sätt så, när vi kom in, till slut hamnade den affärsidén vi har idag. Hade vi typ inte behövt finansiering. Jag menar, och nu tar vi ändå in finansieringen, men nu gör vi det liksom lite andra villkor på lite andra sätt. Det finns något härligt med att vara självfinansierad. Det är liksom så att man bara går ut och gör några affärer och så använder man de pengarna till att investera nästa grej. Man blir mycket mer hushållsam med sina resurser. Mm. Man är mycket stoltare, eller i alla fall jag. Att använda försäljning som en finansiär. Jag menar inte att det är det enda vägen framåt. I alla fall verkligen har tänkt igenom att man vill ge bort delar av företaget mot pengar. För liksom, någon gång kommer du alltid ångra det. Jag vet inte, du kommer säkert ångra det tillbaka igen. Men så här, det är ändå, det går liksom inte riktigt att vända när man har börjat den resan. Mm. En annan, något typ av råd, för det är väl snarare, för det får man ju ta som hur man vill såklart. Det är liksom att fokusera supermycket på sälj. Alltså, så här, det är inte bara så att, bara för att man är girig eller bara för att det är finansieringsfråga. Utan det är ju så här, om någon har betalt för det som du gör, då vill de ju ha det. Ger du bort det? Är det så här chanser på något annat sätt? Då har du kan liksom inte svara på frågan, vill de ha det? Men om någon faktiskt betalar pengar för det du gör, då vet du att du är på rätt väg. Så det är, nästan den bästa affärsutvecklingsmetoden också. För liksom, om någon pröjsar så är det bra. Det där var... Och sen så är det bara en fråga om så här, kan du leverera det i tillräckligt skala och tillräckligt kostnadseffektivt? Så där. Men kan du sälja det? Då är det någon som vill ha det. Bästa marknadsundersökningen är ju. Ja! Det slår alla marknadsundersökningar, för då frågar jag ändå bara folk ifall de hypotetiskt sett skulle vilja ha det. Det där var riktigt bra tips. Nej, men jag vidstår det verkligen. Vi Workaround drivet jättemycket utifrån ett säljperspektiv. Och en stor anledning av det är just det här. Man hittar liksom sin produkt. Man skulle kunna lägga mer energi på att utveckla någon produkt. Och allt det där vet jag också om. Men just det, i grunden så tror jag att fokusera jättemycket på sälj. Ni har ju en idé och en vision som var... Det fanns ju varianter av det här, men ni hade någon variant av innovation
på det eller en disruptiv idé. Och då finns det säkert folk som säger nej, men det där kommer inte funka. Nej, men så här borde ni göra, som aldrig själva har gjort det heller, för det är ingen som har gjort det tidigare. Hur mycket kommer andras tankar och idéer in i era hjärnor? Jag vet inte riktigt hur man ska säga, men jag ska säga så här, väldigt sällan så här så kommer in direkt, alltså det är väldigt sällan någon som säger någonting får något så direkt utfall på vad vi gör. Alltså man måste skita i vad folk tycker. Alltså så här, ja men det där är en, det är ful färg, det där landningen är dålig, man kan inte hyra ut på det där sättet. Alltså, det finns ju kommentarer som man har hört genom den här tiden. Ägnar man energi åt att lyssna på dem så kommer man jobba ihjäl bara med att hantera den informationen. Däremot, alltså man processerar liksom all den information man får, så klumpar man ihop den i olika områden och så bara okej. Vi borde nog bli lite bättre på det här. Visst, man påverkas ju. Men man får inte låta sig påverkas direkt. För då blir det liksom ingenting annat man gör än att gå och tänka på vad folk säger om en tjänst. Man måste ha en väldigt så här, grundtrygghet i att man gör någonting som går åt rätt håll. Och att ens egen ångest och drivkraft är mycket, och vilja är mycket större och mycket bättre än vad de någonsin kan säga till mig. Vad är framgångsfaktorerna tidigt i ett startup-skede? Ni jobbar ju med väldigt många startups. Och ni får ju en insyn i många andra startups världar också. Har ni sett någon krascha? Ja, vi har flera stycken. Har ni sett någon flyga? Ja, flera stycken. Jag hade käkat lunch med en igår. De har funnits 1,5 år och de är nu 45 pers. Och de satt i våra lokaler och faktiskt flyttade till en egen lokal. För de är så här 40, nu måste vi flytta till eget. Och ångrade sig. För så här, ja, men dels är det ju bara, om man är 40 så är de är konsulter också. Så kanske det är 10-15 på kontoret varje dag. Så här, och hela liksom dynamiken med andra människor, så att vara ljud och sår eller fix, det försvinner ju då. Då gör man ju bara 10 personer som sitter i ett ganska stort tom lokal. Absolut. Att han saknade faktiskt sålet och skulle vilja komma tillbaka. Ja, men vad är framgångsfaktorerna man har sett? En sak som jag skojar ganska mycket om, jag vet inte, någon gång ska vi kanske forska på det. Vi tror att företag som kan besluta sig fort har en bättre chans att bli framgångsrika. Är det magkänslan som säger det? Ja, nej, men så här, det här är typ exempel att man ska boka sitt kontor. Man är så här, 5 anställda. Går man på 5 visningar då, där alla 5 måste komma i lite olika konstellationer och så här, titta och känna efter. För att liksom signa upp på ett kontorsrum som man hyr 3 månader i taget. Då skulle jag säga att man har dålig sannolikhet att man överlever. Det är vår tes, vi har en hypotes om det i alla fall. Att så här, men de som kommer in, så de vet ju om, det spelar ingen roll var de sitter. Då behöver vi bara ställa i stan där det, så här, det finns internet, kaffe, man kan låsa dörren. Och så och man alltså lägger lite mindre energi på de här besluten som faktiskt bara är rena liksom, hygien. Alltså, Vi har inte liksom förkastat eller bekräftat den här hypotesen. Men, är det bara att ni är bittra för att folk håller på att tänka över kontoren? Ja, det är delvis. Det är bitterheten. Nej, men jag tycker det låter jätterimligt. Ja, men det handlar väl om att affärsidén är det viktigaste. Bekvämligheten kommer med framgången i så fall. Ja, men precis. Ja, men det tänker vi ganska mycket på. Ja, men också, ja, precis, det också. Nu har ni ju kört som sagt i några år och ni är fortfarande i startup-skede, fast det är väl lite mer stabilt än vad det har varit för 2 år sedan. Ja, de kanske säger det. Om man själv är som entreprenör som är alltid nervös. Det ligger väl i naturen av en entreprenör. Just, men hur bör man organisera sig som företag? Och då menar jag liksom allt ifrån kollegor, styrelse, mentorer, investerare. Hur bör man tänka där? Ja, det är väldigt svårt att säga att det kanske finns ett recept på det där, men om man vår take på det. Men dels är det väldigt svårt. En sak som man ska komma ihåg, det är ett allmänt gott råd kanske. Det är att det är en väldigt stor skillnad med att vara i leverans i ett projekt till att vara vd, till att vara styrelseordförande. Ofta så har man alla 3 rollerna. Och att det är ofta så blir det nästan fel om man pratar med, för man liksom inte koll vilken roll man är just då. Kan man så här, en ny anställd kollega blir frustrerad och får man börja prata om så här, för någon slags finansiering som den typen nästan är hemlig, så pratar man inte, alltså, slutar man bara prata om det, till att man sitter på styrelsemöten och pratar om den här leveransen som är helt ointressant. Men det är ju, just nu så håller vi på att tänka jättemycket den frågan du var inne på organiseringen både av företaget framåt, men hur man ska organisera ledningsgruppsmöten och ledningen överhuvudtaget. Det är spännande liksom. Ni kommer ju någonstans dit där ni måste börja organisera det här High Chaparallet också. Ja, men det har faktiskt gått i olika faser. Vi har organiserat, faktum är att vi har nog inte varit superdåliga på det här. Även fast vi nog kanske tyckte det. Vi har ju tillsammans som skapat så säljmarknaden har funnits på ett sätt. Okej, vad ska de göra? Teknik ska leverera det här tillsammans med någon slags produkt. Det ska bli någonting. Sen så och mer har vi förstått värdet av marknadsföring. Alltså, på något sätt har vi liksom jobbat på ett sätt och ändå liksom kunnat i någon typ av organisationsmetafor kunna skriva för varandra vem som jobbar med vad och hur det hänger ihop och sådär. Det har vi nog på med ganska mycket faktiskt när man tänker efter. Men delvis så är det mer en
en terapiarbete nästan när man är sex pers. För det spelar väl ingen roll. Man sitter i samma rum i alla fall allihopa. Och så här, vad man har för organisatorisk bild runt det är väl nästan irrelevant. Men det finns någonting, vi har börjat prata jättemycket om företag just nu. Vi närmar oss 20, jag tror att vi kommer vara över 20 när vi går in i augusti. Och då någonstans börjar det hända någonting i företaget. Som det räcker liksom inte med att den som är vd, eller i det här fallet jag så här, kommer på en bra idé, så jag skickar den iväg till någon random företag. Så här, utan det måste så här, för då kommer någon bara undra, så här, men jag gör ju det här, varför kommer någon att säga det här? Då måste det typ finnas en hierarki, eller på något sätt en anledning att förklara varför saker händer. Ramar. Det är både ramar och regelverk, men också en tydlighet om varför vi gör saker. Så frågorna nu är ju ganska ofta, så här, varför gör vi det här? Det är en relevant fråga. Mm. Och förut har ju liksom den varit så här, ja, därför Andreas sa det. Eller så här, och då säger jag, men var det här var Andreas? Då kör vi. Ja, medan nu är det ändå så, ja, det måste på något sätt tänkas igenom ett varv till innan. Så det, organiseringen är någonting vi tänker på ganska mycket nu. Och om vi håller på så här, så bildar vår första som planeringsgrupp eller ledningsgrupps liknande funktion. Där, för det är ju inte som är... har både då kan hålla den strategiska nivån och vad ska vi någonstans, men också ett verktyg för mig som vd. Så här, vilka andra ska vara med på gisslan i de djärva mål vi sätter? Så det är spännande. Det är verkligen spännande. Just nu håller vi på med det. Det är också som en personlighetsutvecklingsövning. Jag som är väldigt direkt och jag gillar bara att ta tag i någonting och göra det. Det här är ju liksom mer långsiktigt och planerande. Så det är utvecklande på många sätt. Sen finns det ett välkänt problem med företag och startups främst. Jag vet inte, du kan det här kanske bättre än mig, men det är väl 7 av 10 eller 9 av 10 företag som lägger ner inom 3 år som... Ja, men jag tror att det är 90%, alltså 10% som lever vidare på något sätt. Och det är mycket färre än så som blir riktiga företag. Alltså... Det är ju helt galet. Man tror ju, när man läser tidningarna så låter det som att alla som startar företag bara vinner direkt. Men det finns ju också sen en förlängning på det där, och när man tittar på varför företagen ofta lägger ner också, så ser man att det ofta är försäljningen, att de är duktiga eller de är dåliga på det på något sätt. Det är ofta att det är för lite intäkter. Jag tror det är nummer 1 eller 2 i liksom varför de lägger ner. Sen är det också såklart så här, hur de formar företaget med delägare och vad det kan vara. Men försäljningen är ju ett stort problem, och varför tror du att det är så, och hur gör man för att komma runt det om man inte är säljare i grunden? Ja, det vet jag. Men jag tror att jag till att börja med så skulle jag säga att jag tror att jag håller med ganska mycket. Och jag tror att den här statistiken talar ett språk som menar är sant. Jag tror att när man startar ett företag så har man också, och speciellt om man bygger en produkt. Det finns något inneboende i det att man typ inte riktigt vill sälja. För att då är det ju inte en bra produkt. Alltså man bygger någonting som man bygger en finare och finare. Alltså innan man typ, man bygger liksom in sig i sitt eget misslyckande för att man inte är ute och testar den. Det tror jag är en sak. Sen så är det ju att det helt enkelt är läskigt att börja sälja. För då är det ju bevisar ju om det funkar eller inte. Så det är så personligt. Ja, speciellt om man är ett litet företag. Alltså, det är ju du som är produkten. Alltså, du säljer ju dig själv. Och sen så är det ingen som vill köpa dig. Det är kanske det största misslyckandet i liksom livet. Liksom, absolut. Såklart. Vi har upplevt en annan ganska intressant sak. Nu är vi väldigt säljorienterat, som jag försöker säga hela tiden. Men det är att vi lever ju jättemycket på liksom inbound. Vi köper ju trafik. Det innebär att liksom, vi behöver ju aldrig ta ett obekvämt samtal egentligen. Eftersom vi får ju liksom in jättemycket folk rent liksom via telefon, men också via liksom mail och formulär som vill ha kontor. Och det har vi gjort framgångsrikt. Vi är duktiga på det där. Alltså så här. Men som också som så här säljare, jag tycker liksom att vi blir lite bekväma. Jag tänkte precis säga det. Liksom, man bygger liksom, man, det finns någon... Det, som att man är på, det går inte att vara i båda världen. Antingen så är man ett säljföretag och då så här, tar man upp telefonen och ringer och gör smarta kampanjer och vad man nu gör. Så försöker liksom hitta de här personerna som skulle behöva ett kontor. Eller så är det som att vi köper trafik när de söker och googlar på det. Då blir man så fullt upptagen i att förfina den processen och köpa finare sökord och allt vad det. Så man typ så här lite grann skiter i outbound-säljet eller liksom det proaktiva säljet. För att ska vi bli riktigt framgångsrikt så tror jag att man måste göra båda. Det är för hård konkurrens liksom där ute i alla branscher för att liksom man ska kunna liksom göra någonting lite bra och sen så resten lite halvdassigt och så lyckas. Hur ska ni göra då för att få upp ärslet på den andra sidan? Nej, men det har vi en plan för. Så vi håller på att implementera arbetssätt för det. Men det är en liten utmaning. Så det, och det är inte svårare än så att vi sätter igång och gör det bara. Men det blir inte internt så här. Ja, men vi hinner inte ringa ut för vi får massa inkommande. Ja, men, så, exakt, men det är ju tendens, eller så här, det är det man är orolig för. Till viss mån så har det varit så också. Men helt naturligt. Det kan ju vara resursbrist också. Vi hinner knappt följa upp våra inbounds. Så att
Det är väl här som blir lite grann en ledarskapsfråga också, tänker jag. Tänka på sånt här. Och... Kan vi annonsera ut en utesäljartjänst här nu i Loungepodden? Alltså, en riktigt vass outbound-säljare. Alltså. Mm. Bara höra av sig och gärna gjort det här förut. Det är verkligen välkommet. Alltså. Seriöst nu? Nej, seriöst. Ja. Som någon som tycker det här låter jättespännande och ringer dig då för en utesäljartjänst som tror att den är en jäkla stjärna också. Då ja, kan du ta ett möte med den. Ja, det liksom, rollbeskrivningen behöver inte vara svårare än liksom, att gäller att hitta företag som vill byta kontor innan de själva kommer på att de ska göra det. Och sen så säljer på dem någonting som vi har i vårt utbud. Sveriges bästa outbound-säljare ringer till Andreas. Vad har du för telefonnummer? 0735 198 198. Och mejladressen är? andreas@workaround.se. Och funkar det skitbra, då är det ju bara att lägga alla de där annonspengarna på provision på den här säljaren. Exakt. Eller hur? Den här personen kan bli rik alltså. Snyggt. Jag är ju jättenyfiken då för att gå tillbaka till den här diskmaskinsgrejen och kollegan som du inte ville sitta med. Eller hur var det? Ja, jag vet inte, jag kommer inte ihåg hur det var. Nej, men vad är ett riktigt bra framgångsrecept för en bra kontorsmiljö då? Till början med så måste jag verkligen det är så intressant. Vi på vårt huvudkontor så här, bara på Workaround och Stayaround så är det så otroligt olika för det är så här, vem som faktiskt är där och vem som bryr sig om ett kontor. Så har vi inte något kontor där någon så här, uppenbarligen intresserad så här, jag vill ha det fint runt omkring mig. I de deras kontor så är det så här, men man går in och bara här vill man ju bara vara. Och sen så är det liksom andra som är mer upptagen kanske med sitt jobb då eller vad det nu är. Jag ska liksom inte säga att det är olika. Det är liksom fortfarande ligger skruvar från den senaste tavelupphängningen för 4 veckor sedan på golvet. Sopkorgen är full och så här, att det är liksom folk bara lämnar det. Så däremot det skulle vara att om jag skulle få det råd, det är någon man skulle ta någon av dem som tycker att det ska vara lite fint. Och så ger dem ett ansvar för att göra det fint. Och sen så här, sätta reglerna för att hantera kontoret. Det är jäkligt bra tips. Ja. Men så här, förutom det så tänker jag... Vi har flyttat på lite olika sätt. Vi har suttit, om man tänker så här, funktionerna på ett kontor. Då är det så här, vi har suttit lite grann i olika små rum. Vi har suttit alla i samma rum. Mm. Och vi har suttit i konstellationer i olika rum. Ingenting är optimalt för någon. Alltså så här, sitter man i helt enskilda rum så blir det liksom... som så här ett brev på posten och så nästan som det är nästan töntigt att säga men det blir verkligen så här silorna är så uppenbara folk inte pratar med varandra och sätter man för mycket i samma rum då sitter ju säljarna och skriker på ena sidan och utvecklarna sitter och har så här öronskydd för att de inte orkar höra dem så jag tror nog att vi har kommit till någonting det finns de som är, de roller som har så här, diametralt motsatta arbetsuppgifter de kan inte sitta i samma rum man pratar om de här aktivitetsbaserade kontoren så jag tänker att det ska finnas plats där man ska kunna sitta på lite olika ställen om man vill det. Vill man verkligen ha sin samma plats så ska man kunna ha det också. Men framförallt de rollerna som vill kunna flytta runt. Ibland vill man ju sitta helt själv och så skriva en rapport eller du sammanfattar någonting på ditt jobb. Eller. Och ibland så vill man prata i telefon ibland så vill man så här sitta runt ett bord och snacka med sina kollegor. På tal om möjlighet att göra lite vad man vill så har ni ju ett nytt projekt på gång på Stayaround då, eller? Just det. Mm, vad är det? På Fleminggatan 20. Vid Skälgatan, Fleminggatan, där ligger vi 5-6 minuter från T-centralen. Att gå. Det är en byggnad som ni hyr nu, eller? Det är faktiskt ett vårt största projekt hittills, inte i kvadratmeter utan liksom i lite finansiell risk och så här, ja, men guts för att göra det. Ska jag säga. Det är kul. Vi hyr 3600 kvadrat av SCB Trygg Liv och vi hyr i 18 månader. Så det är ett korttidskontrakt för sen ska de tomställa huset och renovera det. Och där har vi liksom lyckats med något balansstycke att vi har lyckats hyra den här ytan samtidigt på samma avtalslängd har vi hyrt ut hälften till ett stort börsnoterat bolag, Acando, som hyr hälften som ett korttidskontrakt för att bygga upp en ny verksamhet. Superroligt och liksom, jag tror ganska ovanligt att det har hänt att så stora bolag har hyrts på kort tid och sen så har vi kunnat då använda ungefär 2000 kvadratmeter till att göra coworkingställe som öppnar nu i juli 2018. Snyggt. Det är så här superroligt projekt. Alla så här bidragit och det har varit så lite tuffa förhandlingar men vi har kommit igenom dem. När alla har varit nervösa så att liksom man... Hur lång tid tog säljprocessen där med Attendo då? Nästan, ja, men allting har tagit nästan 6 månader att sy ihop. Och det är lite för lång tid. Det hade kunnat gå fortare men jag tror att det är liksom ändå i de här
stora affärerna liksom, så är det ganska snabba puckar i alla fall. Uh-huh. Men från det att jag kan faktiskt varit intresserad tills vi faktiskt signade dem, det var typ 4 veckor. Och det står om er en hel del i Dagens Industri och Breakit och lite överallt. Så har ni mycket artiklar och sådär. Nu är ni med i Loungepodden också. Nu är ni med i Loungepodden. Kanske är höjden av allting. Jag tror att det här är crescendot alltså. Jag tror det. Jag tror vi peakade väldigt tidigt. I början när man inte hade så mycket annat att göra, eftersom man inte hade någon business. Så ägnade vi oss jättemycket åt PR. Så vi lyckades under en månad, jag tror det var 2015, så här, våren. Då var vi så här, på Aktuellt en kväll och så hade vi Dagens Nyheter uppslag dagen efter. Alltså det var så här, helt bananas. Och allt, och så lite det tragiska då. Man jobbar som fan för att få det där. Så går man in och tittar på Google-statistiken, sajten, och ser man då som runt Aktuellt på så här peak upp, så här, astronomiska höjder, och så är det så här, i 6 minuter så är det tillbaks. Alltså, att det liksom, och det blir inga affärer heller. Så här, att man, ja, man kommer ihåg hur duktig man tyckte man var, fixa den här pressen eller PR-en, och sen så det ger liksom egentligen ingenting förutom kanske långsiktig marknadsföring. Liksom, jag sitter ju inte här nu för att hyra ett kontor imorgon, utan jag sitter här för att det är dels trevligt att prata med dig, men också liksom så här, man vill skapa någon slags varumärke runt Workaround. Liksom. Jag funderade inte på att starta en PR-byrå då istället då? Om det hade skitit så hade vi börjat ett PR-byrå. Ja. Men å andra sidan vet inte vad jag skulle göra, för han, det är han som är PR-geniet. Nej, men det har varit superkul. Nej, men svinkul att vara här. Ja, jättetrevligt. Kul att du tycker det. Bra format, bra samtal. Ja, men fasen vad kul, du är för snäll. Och sen har ni några AVs och sådär, och är ni intresserade, då kanske man kan bara signa upp sig på era nyhetsbrev. Verkligen, om man bara mejlar info att workaround.se så kan man både få in få brev och så kan man bli inbjuden till AV. Sen som sagt, workaround.se, gå in där och kika efter kontor om ni vill ha det. Väldigt bra priser och väldigt bra företag och väldigt bra samarbetspartner i Workaround. Så tack för att du var här, och sen så får jag hälsa alla grabbarna och flickorna där på kontoret. Det ska jag verkligen. Så hörs vi en annan gång. Bra. Säger tack från Claren Hotel Amaranten. Hörs, tja. Tack så mycket, hej. Yeah.